Ja men hej på er. Nu är ett riktigt karibiskt regn på gång. Det kom en sån jäkel igår också så här på kvällskvisten. Tänkte jag skulle invänta den här, se om ni kan få den i huvudet tillsammans med mig. Jag vet inte riktigt. Kanske inte igår i alla fall. Jag tänkte bara säga kort att vi har det fantastiskt här. Hoppas att ni följer Trump-utvecklingen. Det är fruktansvärt att se hur Letitia James och de här dårarna i New York går igenom spektaklet där och domaren vill nästan ta selfies med Trump och samtidigt sätta han i finkan. Men det här kommer att backfire något så kopiöst. Titta på alla polls, titta på alla siffror. Kolla på Tucker Carlsons intervju igår med, jag glömmer alltid vad han heter, den här ena Harvard-professorn. Och var även med Dr. Steve Turley. Många, många andra. Det var Jesse Waters på Fox. Trumps ledning ökar ju så mycket så det är helt otroligt. Både mot Biden men i första hand givetvis mot de andra republikanska kandidaterna. Ja, de gör verkligen allt de kan för att olagligen använda politiska medel för att sätta en politisk motståndare i fängelse. För de vet att han kommer avslöja allt och alla när han blir presidenten. Riktigt skrämmande är det hur fega de är. Det finns många fega människor. Det finns många som uttrycker sig illa mot folk. Både på Skype och i mail. Och som inte vågar stå upp för någonting. Precis som demokraterna. Man trodde inte det om vissa personer, men i alla fall så är det. Många, många mejl igen. Många medlemmar. Många humoristiska medlemmar måste jag säga. Tycker ni är för roliga, många av er, hur ni skriver. Och att ni vill vara med på lives och annat. Det kommer, det kommer. Kommer att komma jättemånga lives på min kanal. Mycket annat också. Men nu var det bara en kortis för att helt enkelt meddela er att Trump kommer att vinna. Trump kommer att bli president igen. Trump kommer att bli 47an. Hur lätt som helst. Med det sagt, en kort kvällshälsning från Dominican Republic innan regnet bara öser ner. För det kommer att göra snart. Vi har haft en härlig dag på stranden. Jag ligger i skuggan hela tiden förutom när jag badar. Men, och vi har Gershi här från Miami. Min reggaeartist vän och hans fru Anna. En till Anna. Jag vet inte hur det här ter sig för er som ser det så här, men när det smäller till här, då smäller det till, det vet ni säkert. Det är inga vanliga regn här. Vi får se, jag kanske lägger ut en liten snutt sen om det blir så. Att det rasar som jag tror. Men det här var bara en liten kort hälsning. Till alla er som följer min kanal, TV Team Sweden, och till alla er som har skrivit mejl sista dagarna. Uppmuntrande, frågande och informerande. Jag säger som jag brukar med ett litet tillägg. Det kommer mera. Peace, love and understanding.